Ja, det har begått ett mord. På vem? Wow. På stora mannen. Vad vet någon ens vad den stora mannen heter? Det är ingen som känner stora mannen. Han är okänd. Han dog utan namn. Vänta. Ska jag hämta fången? Vem är stora mannen? Vi ska komma till det. Ordning i salen. Eller vänta, är den där Iron Golem Kantar eller vad? Shit, vad drip du har i stämsajt. Vad sa du? Vad drip du har med de där solgrejerna. Ja, du ser jävligt cool ut också då med dina glajor. Ja, tack, tack. Har du också Adoidas eller? Nej, de hade... Jävlar, fan, vilken snygg fånge med värsta frippan. Jävlar. Värsta frilla. Vilken jäkla fripp. Jäklar, jag gillar din frippa. Ja, självklart. Älskar. Ja, okej. Det är då så här att Green Wolf har begått ett mord. Let's go. Eller då, beror på vad lagboken säger. Yeah. I alla fall så har stora mannen dött. Woo! Green Wolf. Men det finns också bakomliggande orsaker som kan leda till flera olika... Jag tappar ordet. Va? Ja, det kan leda till andra sortes... oj, nu tappar jag salt. Det går bra men, nu. Men vadå, Green Wolf håller ju för fan i liket ju. Ja, men grejen är... Wow! Wow! Ja. Oj, hur kan du förklara det dör? I alla fall så ska vi först sörja för den döda. Ja, och så har mordvapnet och allting på sig. Kolla, han håller sig i det. Nej, ingen är vapen efter salen. Han försöker kasta bort beviset. En tyst minut. Fan, en skräckfilm eller? Vad är det här för skoj, va? Jag är så mycket så rädd alltså. Låt som att någon slår en gogong och gnisslar tänderna. Jag röser den här låten. Det är hemskt. Åh jäklar, vad är det här jag hörde, Marcus? Det här är för jävla hiphop-låt. Va? Hiphop-låt. Tack. Du har i alla fall sört. Men tillbaka till det viktiga här. Uh-huh. Det är väldigt som, vi ska visst få en staden till en trygg plats. Så jag tänker att jag vill då höra från både vittnen som bevittnade det, men också den som begick mordet på stora mannen. Så ni som bevittnade detta kan gärna gå och sätta er också här framme. It was glorious. Här framme. Kom. Nu. Gå fram nu. Annars åker ni i fängelse. Räknas jag som ett vittne? Ja. Ja. Ja, men bara för jag såg det betydligt att jag vittnade. Det var otroligt vackert. Kia, du också är, du bevittnade också detta, va? Nej, jag såg inte det. Jag fick bara höra om det. Okej, vi kan höra detta. Nej, hon bevittnade också. Nej. Nu ringer min telefon. Eller du menar att du får en inkommande tanke. Telefonen är inte uppfunnen, Matte. Nej, alltså du fick bara en kommande tanke. Ja, så i alla fall, då vill jag först att du berättar vad som hände. Det som hände var, de här, jag vet inte, två eller fyra, något sånt, ville få mig att jag skulle göra slagsmål med stora mannen. Let's go! De ville verkligen att jag skulle döda han. Och polisen var där och verkligen ville att jag skulle döda han. Liksom, jag kunde inte säga nej till polisen. Och så när jag började fighta han så slog vi... Vi hade kul och slog varandra liksom. Och så sen var vi färdiga. Men sen bara ville polisen att jag skulle finisha honom. Det var ju... Polisen säger det! Och så slog vi lite mer och så... Föll han ihop till några ingot liksom. Vad ska jag göra om polisen säger att jag ska färda? Ja. Och då vill jag höra er ansikte av vad som hände. Jag kan berätta först. Du, Green Wolf. Den spanjorska räven.
hörde du mig någonsin liksom puppa på någonting? Jag har inte hundran på det, men kanske en gång. Case dismissed för min del. Ni kan ju stanna kvar där. Ja, ni var de som hurrar på, va? Jag hurrar inte på, va? Okej, okay, gröna vargen. Minns du att jag hejade på? Ja. Du är fan den som hurrar på av alla, fan. Jag går över till Greenwoods sida sen. Vad? Va? Hallå? I advokat. Ord. Ja. Kräftan då. Okay. Vad är du på? Okej, okay, så jag är ny här i stan. Så vad är exakt min röst du hörde som hejade på? Nej, det var de här två jag var osäker på om de hejade på. Men Tanto-sprayen var 100%. Okej. Vad? Vad du säger? Vad säger det är sant, det är sant. Jag kan också konfirma att Sprain och Kanto, de hurrar verkligen som att det var en fotbollsmatch med jag 400 personer. Jag kan hålla med också, det. Va? Kraften! Ja, right, Kraften kommer till den här sidan. Okej, okay, jag ställer mig här. Jag har bildat grupper och sånt. Jag får mer och mer members hit. Okej, okay, jag kan säga min story. Jag hejade på honom att han skulle bara ha liksom en MMA-fight med Iron Golemen. En liksom helt laglig fight med Iron Golemen. Men det jag inte hejade på var att han skulle döda den här grejen. Grejen? Du kan inte säga att det är en person. Stor man. Alltså inte en person då alltså. Oj, oj, oj. Ja. Det är för fan en Iron Golem. Okej. Ja, du är ju så att... Gröna vargen säger ju att jag hejar på och satt åt han att mörda. Men det är ju kontradiktigt, det är exakt det jag gjorde. Jag hejar på ett slagsmål, det är normalt, det är det alla pojkar gör i sån ålder liksom. Wow. Men sån ålder, hur gammal är det? Nej men så fort det blev mord, gröna vargen blev så arg så han mördade ju den här stora mannen. Ja, och så fort jag såg det, då satt jag i fängelse för det är inte rätt. Ja, nej. Du skulle sett hans frippa, det var helt knasig. Ja, men jag har, om då, både, vänta, så du sa du hejade på också. Ja, på slagsmålet, inte mordet. Du sa att jag skulle döda. Ja, uttryckte det på något konstigt, eller finns det vittnen som kan instämma på att Sprain uttryckte sig att det skulle, att han skulle begå ett mord? Ja, du. Jag kan vittna om att när andra slagsmålet startade så la Sprain ut vatten för att pusha Greenwolf in i den stora mannen så att de lättare kunde slåss. Ja, men han sprang ju hela staden. Det började i Kantos hus till baksidan på polisstationen. Ja, när man väl han säger själv att han försökte containa det till en liten plats istället så det inte skulle synas. Ja, men vi vill inte att några civila ska bli skadade, så vi vill ju hålla det på en och samma plats, liksom. Ja, exakt. Eller så ville du inte att några civila skulle höra för att du är skyldig! Tyst! Jag tror att jag har fattat. Men vänta, jag har en till grej att säga. Du har ett till, okej, berätta. Innan fighten så var det faktiskt en annan stora man som dog där inne i huset. Vem av er dödade han? Och varför vänta, hade han? Fanns det två stora män? Plot twist. Men stora ja, nu är de tysta. Nu är de tysta. Nej, jag har ingen minne. Snitches get no homies. Yeah. Alltså, ja. Jag vill också recalla att jag, när jag väl flyttade in hos Kanto, vilket jag gjorde väldigt nyligen i kollektivet, och jag tror att Kraftan kanske också till och med hörde detta. Men jag hörde att Kanto sa att han inte ville ha dem där längre. Det vill säga de stora männen. Jag visste inte att det var två, men nu make it sense ifall den första stora mannen dog innan den andra. Ja, det var inte jag som hörde honom. Men jag, det är sant, jag vill inte ha honom. Och jag vill inte ha er heller i alla... Går in ja, i mitt hus och vägrar lämna. Du kan bara mörda oss bara för er. Matte! Kanto, vad sitter du och stackar där i publiken? Tyst i publiken! Knäpp igen den där jävla dosen du har. Jag har ju en säger här. Kolla, Mark.
Matte, de där tre jäklarna. Nej, vänta. Marcus och Kraftan håller på och bygger ett hus i mitt hus. Okay. Ja, för att vi fick tillstånd. Och jag sa till dem att flytta härifrån liksom. Och de vägrar. Har de fått en tillstånd? Ja, vi frågar. Kolla. Så här var det. Och sen ångrade sig efteråt och ville kasta ut oss på gatan. Nej, så här var det. Jag sa att Kraftan och Marcus kunde flytta in. Jag kunde ge dem ett rum. Och sen Marcus bara bjuder in halva stad för att bo där inne. Gorky kommer in där och Gorky vägrar lämna när jag ser till han. Sprain kommer in där. Det är kaos. Okej. Men ja, det låter inte bra. Men för det här behöver inte mord ske. Nej, det är ingenting med mordet att göra. Jag ville bara få off my chest liksom. Okay. De borde spärras in också. De borde också spärras in i så fall om det blir något sånt. Är det någon mer sida som vill säga någonting? De har... Jag tycker jag kan ta ganska snygga brillor. Okay. Ja, jag vet. Men det var ju snällt ändå. Alltså, Kanto, du ser väldigt fin ut idag. Har du gjort någonting med året? Tyst där borta. Ja, tyst. Knäpp igen nosen. Okej. Knäpp igen nosen. I alla fall. Jag och Kia ska gå och diskutera lite grann. Varför håller hon en spade? Okej. Okay. Jag är viktig. Skit med alla problem. Kom. Stör aldrig någon som håller en spade, de är viktiga. Ja, du är Kanto. Ja. Hej, ska vi gå och peppa på ett slagsmål? Tack. Ja, nästa MMA-fight alltså. Ja, men det är nästa MMA-fight. Ja, Emil. Let's go. Våran fighter. Nej, men... Jag är redan gladiator. Det är säkert en till Iron Golem där du kan... Jag ska fixa en MMA-arena. Det ska jag göra då. Jag sa till lagligt att döda folk, då hade det fan varit okej. Okay. Så länge man är inne i ringen så är det slagsmål bara. Allting in i ringen stannar in i ringen. Det är inga regler som gäller. Vi har kommit fram till beslutet. Yeah. Woo, domare! Yeah! Woo. Oj, diamant. Ja. Vad händer? Jag känner en mutning här. Vadå? Hur länge spärrar ni in? Kommer du inte med spade? Kommer du med diamanter? Va? Jag bara känner för att hålla i diamanter. Känns bättre än en spade. Jaha. Ja, hur länge spärrar ni in honom då? Ja, det är... vi kan väl börja med att... Med alla bevisen som jag samlat in så kommer Kraften och Stamsite, eller Stamsite, inte dömas till någonting. Så de kommer gå fritt och kommer hålla sig utanför allting. Alla domar som kommer hända nu, eller vad man säger. Mm-hmm. Sedan, vi kan ju börja då med Greenwolf. Greenwolf kommer då dömas för dråp. Han döms inte för mord. Då det finns underliggande skäl varför han begick... mordet på Stora Mannen. Medan Kanto också inte heller går domlös, eller vad man säger. Ni två kommer också spärras in i fängelse, men inte lika länge. På grund av liksom pressande för någon som begås mord. Men också betala skadestånd till Greenwolf. Fem diamanter var för att ni pressade han att begå ett diamanter. Mord. Ja. Så pay up för fan. Ja, fem diamanter var till Greenwolf. För att han begick mordet på den större mannen. Ja, ge hit! Jag har inte spett diamanter! Fast först ska ni in till fängelset. Ja, men vi kan... Okej, vänta, då måste vi... Polisen ska ju också fängslas, oj. Kom nu! Grabbar, hur mycket betalar du Kia? Jag ser ju att du betalar Kia. Vad betalar du Kia, alltså? Let's go! Hoppas att slåss i fängelset! Ni ska ju samma sätt. Nej, en var... Jag tycker vi borde skaffa en boxingring i fängelset. Ja, jag röstar. Kan liksom då kan vi ha så här prison gangs och grejer. Ja. Hallå, vi ska bli lite dö här inne. Varför sätter du på oss larmsing? Hallå? What the fuck? Nu lämnar vi åt att dö. What the fuck? Dö, Kraftan, kom vi går och tar över kanten istället nu. Hallå, hör du det, Matte? Jag lyssnar inte. Men Matte, du är fan korrupt du också.
Första dagen på liksom kollot liksom. Och det är redan alla andra förutom oss har hamnat i fängelse. Kolla, jag skrev här också. Kollektivet. Vi borde ju om det här. Så att det ser typ jätte så här barnsligt. Så när Kante kommer tillbaka från fängelse så är allting omrändat. Ja. Ja, vi får göra så att det ser stökigt ut. Den är jättebra. Okej. Ta lite sån här och skriv typ så här kraftans spis och liksom kraftans lådor och så här. Okay. Och så skriver jag så här Marcus lådor och sånt. Okej. Okay. Marcus lådor rör inte. Jag tyckte det blev mycket finare nu. Ja, exakt. Jag känner mig mer hemma nu. Och det är så man ska känna sig i ett kollektiv. Ja. Liksom. Yeah. Oh my god, jag såg den skylden. Gjorde jag. Och så att man hör det här nerifrån. Alltså, det är fan sjukt. Hejsan! Hallå! Hej! Ni är långt ner så är ni bo. Vill ni bo på ett kollektiv eller? Vi har flera rum nu. Vi fixar plats. Det är ju Kantos hus! Inte längre. Ja, nej, det står inte en skylt om att det är Kantos hus. Men det är bara att komma ner så läsa alla skyltar och se vem hus det är nu istället. Ja. Vi måste ha lite mer trä tycker jag. Men jag kan inte se en enda kanteskylt. Nej, säg. Det står ju bara kollektivet. Vänta, nej. Jag måste skriva den här skylten. Som här. Det står välkommen. Det är min skylt. Som så här. Här är kraften också. Åh, vad gulligt. Här har vi Marcus. Vad heter den? Kanto. Den heter Kanto. Okay. Den heter Kanto. Ja. Ni har lortat ner lite. Aj! Din katt! Nej! Nåta! Tackars Kanto! Kolla, jag har ändrat om, skyltan ut nu. Jag kan inte flytta på den. Kolla, välkomna in. Bara ta ett rum och flytta in. Nej men alltså. Vad har hänt? Har ni gjort ett fönster till mig? Ja, vi har en liten väg direkt till dig. Ja. Ett fönster? Ja men det är en väg. Det ska vara en dörr där. Yo, tjasa. Wait, ja, vad är ni i Kantos hus? Hey, vill du bo här också? Det är inte Kantos hus. Det är kollektivet heter det nu. Ja. Alla får bo här nu. Vänta, va? Vi bara lägger ut en egen säng här inne så har vi dubbelsäng. Vi kan vara bänk så här. Och sen har vi en shop här också. Ja, jäklar. Ej, ja, jag går runt på säng. Det är massa saker. Och sen om du vill ha en ugn här och sånt så är det bara att skriva vilken ugn som är din. Så kommer inte röra. Ja, nu har vi en extra kompis som flyttar in. Jag vill också bo här. Ja, ah, jäklar. Han vill också få det här. Oh, det är möte eller? Hey, vi kan få fler som kan bo här då, på mötet. Hey. Ja, det är på mötet. Äggkastning i fängelse. Äggkastning. Äggkastning. Yeah, wow. Wow. Fan, det var så jävla kul på kollektivet. Ja. Yeah, woho, let's go. Jag får inte glömma bort att ge Marcus en varning sen. Jag skulle få 5 diamanter va? Nej. Jaha. Varför stirrar du så hårt? Det där ser så cursed ut utan dina glasar. Visst, när man blir van med att jag har glasar så ser det skitkonstigt. Ja, jag gapar stort. Jag har tagit av mig glasögon och allt. Okej. Okay. En. Let's go! Let's go, let's go. Välkommen ut. Välkommen. Ja, det är vargen vital. Ja. Goldkivitalen. Ja. Du, Kanto, by the way, vi har fått fler att flytta in. Nej, du har inte alls det. Marcus, jag ska prata med dig sen, okej? Ja, okej då. Men vi måste gå, ta en sväng på Kantos husen. Ja, jag tror Spring somnade.
Han måste ligga jättedjupt under täcket. Ja. Han är väldigt platt. Vill han inte bli okej, utsläppt? Okej, Kia, jag ångrar mig. Bara kraften. Okay. Vänta, va? Vänta, va? Ja, jag ska prata med kraften och Marcus. Wait. Va? Vill du också bo i kollektivet? Nej, jag ångrar mig, Kia, ingen. Kanto, by the way, tack för det där med kollektivet. Alltså shit, jag nej, är du bor inte bor där. Nej, du bor inte där. Jag har ett par gratis saker i kistan också. Nej, ja, det var jättebra policy, det är skitbra. Vaknar du äntligen? Ja, det var fem sova. Timing och sova, va? Okej, Slane. Direkt när du blir utsläppt så vill jag följa med dig så du kan ge mig diamanterna. Okej då. Ja. Så. Öppna munnen. Jävlar! Let's go! Han är speed. Ja! Kycklingen vet att jag inte belongar dig nu. Grew upp i utsläppsscen. Yeah, let's go! Spray, vi hämtar diamanterna. Yeah. Hej då, Spred! Du är Hibs. Hibs, kan jag prata med dig? Vad ska du, Kanto? Du ska hem till mig. Ska du hem till dig? Ja, där du inte bor. Vadå där jag inte bor? Jag är fan... Ja. Fan. Vad gör du? Vad fan har du gjort? Vad fan? Hallå, dude! Vem fan är det här? Det är en kollektiv. Oh my god! Vad dödar du Rolf? Det är ett mord. Hata Rolf alltså. Vad dödar han alltså? Har du lagt ut all min sand? Varför står du på min ugn? Men vad fan? Aj, vad fan, du kan inte göra mord, man. Nej. Oh, vad är det här med skit? Vad är kraftens workbench? Fy fan alltså. Jag skulle aldrig låta er komma in hit alltså. Fy fan, jag ångrar. Ja? Kom hit. Han förstör allting, han mördar precis Rolf. Och han brände mig. Marcus, fan alltså. Nu går vi hit. Hallå. Jag tycker att Kanto ska spärras in. Ja. Ja. Medans Kanto satt i fängelset och inte kunde prata med er. Så berättade han för mig att folk hade... flyttat in utan att han har velat, för att ni har velat att folk skulle flytta in när han bara låtit er två flytta in. Först så bestämde han sig för att bara Marcus skulle få bo där och få en varning så han inte bjuder in någon nu. Men sen så fick jag veta att du hade bjudit in folk medan han satt i fängelse, så kraften fick tillåtelse att bo där. Men så frågade Krafta mig ifall jag skulle flytta in. Så, nu får ingen av er bo där. Och ni får inte bjuda in någon. Va? Va? Så, vi som piffar upp, han ställer ju. Ja, vi gjorde det asfint. Tyvärr. Ja, okej då. Ni har blivit utslängda. Ja, det var kul så länge det var i alla fall. Kolla vad tråkig han är, den här Kantus nu. Du förstör hela mitt hus. Vadå förstör? Kan du se någonting som är annorlunda med ditt hus? Ja. Det kan jag direkt. Vad fan är det? Jag har inte ens en pickaxe. Kia, kan du ta bort de här fyra? Diorite. Tack. Vart har ni lagt de där blocksen då? Jaha, de blocksen. Ja, de har jag i mitt inventory, tror jag. Här. Ja, tack. Alltså det är inte lika fint här inne, men just nu. Nej, det är väldigt fult och sånt här inne. Det är fan paja hela mitt hus. Vadå paja? Ja, det är fortfarande kraftans vis. Det är ingen spis kvar. Vi tar med den hem. Hej! Nu ska jag gå och ägga den gröna vargen. Så, hejdå. Men, Kia, kan du inte ta med de här med dig? Vill jag tänker att ta med två sängar. Jag vill gärna ägga. Har ni byggt ut här? Ja! Ja, vi går och äggar. Kom nu. Ja, vi går och äggar ifall rolan kan. Ja. Jag är glad i dörren.